Välkomna till Minuter med mord, där vi sammanfattar kända brottsfall i korthet. Jag heter Tobias Henriksson. Den här gången ska vi diskutera ett av de mest kända brottsfallen i svensk kriminalhistoria, nämligen styckmordet på Katrin da Costa. Vi kommer inte kunna täcka alla vinklar av det här fallet i vårt format, men ni får i alla fall en liten överblick. 27-åriga Katrin da Costa var drogmissbrukare och prostituerad i Stockholms innerstad. Bakom sig hade hon ett äktenskap med en man från Portugal, där hon även bott periodvis. Hon saknade numera fast adress och hade under våren 1984 bott i perioder hos olika män och på herbergen. På pingstdagens förmiddag, söndag den 10 juni 1984 gjordes den sista säkra observationen av henne i livet. och Det var i Kungsträdgården. Den 18 juli samma år hittades ett par plastsäckar med delar av en styckad kropp vid Talludden under Essingeleden. Därefter hittades den 7 augusti ytterligare några säckar med delar av samma kropp en kilometer därifrån vid Eugeniavägen vid Karolinska institutet. Kroppen identifierades med ett par fingeravtryck som Katrin da Costa. Huvudet, genitalierna, de inre organen och det ena bröstet återfanns aldrig. En rättsläkare vid rättsläkarstationen i Solna misstänktes kort därefter av polisen. Han anhölls i december 1984, men släpptes fem dagar senare i brist på bevis. Han hade varit kund hos prostituerade på Malmskillnadsgatan vid flera tillfällen och hans arbetsplats låg mellan de båda platserna där delar av kroppen återfunnits. Rättsläkaren och en allmänläkare åtalades i januari 1988 för att tillsammans ha mördat och styckat Katrina da Costa på rättsläkarstationen i Solna. De åtalade kom i massmedia att kallas allmänläkaren och obducenten. Rättegångarna mot männen blev en cirkus utan dess like i svensk rättshistoria. Först ansåg tingsrätten att det fanns övertygande bevis mot männen och de dömdes som skyldiga till mordet. Men sedan visade det sig att flera av nämndemännen hade uttalat sig i media om läkarnas eventuella skuld Därmed ansåg man sig tvungna att ta om hela rättegången. I maj 1988 var det dags för den andra rättegången som ersatte den ogiltig förklarade. Domen meddelades den 8 juli samma år och innebar att rätten ogillade samtliga åtal mot de bägge männen. Tingsrätten uttalade dock i sina domskäl att det var citat, ”ställt utom allt rimligt tvivel”, att läkarna hade styckat den mördades kropp, men att brottet mot grifterfriden var preskriberat. Läkarna hade inte åtalats för brottet och därför inte givits chansen att försvara sig mot den anklagelsen. I praktiken innebar detta att de friades för mord, men skrivningen i domen gjorde att de sades ha styckat kroppen. I och med att de inte var dömda för brott mot griftefriden kunde de dock inte överklaga den skrivelsen, i och med att domen som sådan ju hade friat dem. Socialstyrelsen ansökte hos hälso och sjukvårdens ansvarsnämnd om att läkarlegitimationerna för obducenten och allmänläkaren skulle dras in med stöd av tingsrättens skrivning att läkarna styckat da kropp. Ansökan beviljades den 23 maj 1989. Efter ett antal turer i rätten fastslogs beslutet att deras läkarlegitimationer skulle tas ifrån dem. Men i allt det här glömdes nästan offret, alltså Katrin, bort. Och på grund av att man inriktade sig så mycket på de två läkarna var det ett antal andra misstänkta som inte utreddes ordentligt. Bland dem finns Stanislav Gunerka, som vi pratat om tidigare i Minuter med mod. Även en arkitekt som haft Katrin som bekant och nattgäst flög lite under radarn på grund av all uppmärksamhet kring obducenten och allmänläkaren. Många journalister, kändisar och mediaprofiler har debatterat frågan fram och tillbaka, med olika resultat. Bland annat är Leif GW Persson och Jan Guillou övertygade om att läkarna är oskyldiga. På andra sidan finns bland annat författaren Hanna Olsson som menar att läkarna är skyldiga. Samt den tidigare SVT-journalisten Lars Borgnäs som menar att många spår inte utretts ordentligt och att läkarna därmed kan vara skyldiga. Det här var minuter med mod av och med Tobias Henriksson på PRS Media. För mer information om mig och mina projekt besök prsmedia.se De här korta avsnitten producerades för Mördarpodden en podcast med Dan Hörning och Josefin Molén.